Nu är vi i Falun. Volkswagen Cup-tävlingar, fredag, lördag. Fantastiskt väder, fina spår. Och det är ju en tävling som de tar på största allvar. Det är en uttagningstävling ofta till att åka världscupen också. Åkarna ger allt. De är helt utpumpade i mål och jag tycker att vi har arrangören och vi har fått till en väldigt fin inramning. Jo, men det är väldigt kul att vara här på Lugnet och köra Volkswagen Cup igen. Det är så häftigt. Det är så skönt. Det var jobbigt. Det kändes ganska bra, men i finalen var jag helt rökt. Jag hade varit så trött på länge, men det var skönt att det höll.